Order. Från att bara för 10 år sedan varit rätt anonyma källarföretag så har bolag som Mathem och Middagsfrid blivit heta objekt både för riskkapitalister och uppköp. Möt två av pionjärerna, Caroline Kull, grundare av Mathem, och Kiki Theander, grundare av Middagsfrid. Ni får stå. Jag hoppas det är okej. Ja, vi får se hur lång tid det tar. Vi kanske sätter oss. Varmt välkomna upp på scen. Hoppas det känns härligt att få stå här. Det är några som lyssnar här. Och förstås nyfikna på vilka ni är. Kanske man vet det, men lite grann bakgrunden och er historia. Om vi börjar med dig, Kiki. Du anser ju vara så här matkassarnas moder. Är det så? Uppfinnare? Ja, kanske. Inte bara i Sverige utan hela världen. Vi börjar med att se en kort film om Middagsfrid. Jag heter Kiki Theander. Jag är grundare av företaget Middagsfrid. Om man blir kund till Middagsfrid så startar man en prenumeration. Du får hem allting du behöver för att laga exempelvis 5 middagar för 4 personer med enkla recept och med tillhörande bilder. Och vi skriver dem för den oerfarna kocken. Spännande. Hur kom du på den idén? Jag kan säga att idén föddes lite ur tristess. Jag vill göra något annat. Okay. Ja. Och sen har ju mat varit mitt stora intresse sedan jag var 18 år. Och jag läste kokböcker som det var skönlitteratur. Och jag var också i ett läge där jag såg många runt omkring mig som kämpade just med det här att få bra mat på bordet varje dag i veckan. Framförallt vardagsmaten. Mina barn var då 1, 3 och 5 år och jag hade en prenumeration av grönsaker hem till dörren. Okej. Okay. Mm. Och uppskattade väldigt mycket liksom det här med att slippa välja, få det hem. Och dessutom var det lite recepttips i den här lådan. Så man kan väl säga att Middagsfrid och den färdigplanerade matkassen egentligen är liksom ett litet steg längre på den idén med att helt uträknat för en middag då. Eller ett antal middag. Det är ju faktiskt, jag är ju faktiskt kund till dig. Så det är ditt fel att familjen Bornold äter rätt mycket kålrabbi och annat spännande där hemma. Det har funkat väldigt bra. Det är väldigt roligt. Och det är faktiskt ett sätt att, jag håller med dig, jag kan ingenting om matlagning. Det är ett sätt att lära sig laga lite riktig mat faktiskt. Inte bara äta folkkorv. Vilket jag i och för sig tycker väldigt mycket om också. Men hur togs idén emot just det här med prenumeration på mat? Förvånansvärt bra. Jag kommer ihåg att jag gick på Nyföretagarcentrum och fick lite så här råd om förbered dig nu på att alla kommer såga din affärsidé. Det skulle jag förbereda mig på. Och det gjorde ingen. Nej, se där. Så att våra första 3 år var ju absolut de bästa. Och ja. Det var ordermottagning. Härligt. Ja. Vet du vad? Vi kommer tillbaka lite grann till dig. Och så ska vi prata lite grann med dig, Caroline. Mm. Kull på Mathem. För ni startade ungefär samtidigt kanske någonting annat. E-handel för mat. Precis. Och vet du vad? Vi kollar på en film om det. Mm. Handlar du på Mathem? Min pappa handlar där. Min mamma handlar där. Familjen handlar där. Handlar du på Mathem? Jag vill inte stressa mer. Jag handlar hemifrån. Min mamma handlar där. Precis. Det är lite roligt. Den här killen som har gjort den här låten och filmen, han jobbar på våran utlast. Ja. Så att det är ingen reklambyrå, utan det är en anställd som kom med idén att han ville göra en låt och han ville göra en film. Jag anar inte hur många gånger vi har suttit i Kian hem från dagis och sjungit den där. Ja, underbart. Ja, det är ganska kul faktiskt. Men hur väcktes den idén? Min man Thomas kom hem en dag 2008 och sa, ska vi starta en matbutik på nätet? Och jag tyckte det var strålande, för jag var nämligen i affären 4:30 varje dag. Och det gjorde att jag handlade lite middag, lite frukost, men ingenting mera. Så jag hatar verkligen att gå i en fysisk butik. Så när Thomas sa, ska vi starta en matbutik på nätet, så kände jag, wow, det där skulle jag verkligen vilja ha. För jag vill ha valfriheten, jag vill bestämma vad jag själv ska äta. Men jag vill få inspiration. Så att jag kände, ja, det här är superbra. Och så startade vi.
Och det känns ju, så kan jag känna nu, så här, det är ju supersmart. Båda era två idéer är ju briljanta. Men varför kom inte livsmedelsbranschen eller matbutikerna på det själva? Varför kom inte Coop och Ica på det här? Varför kom det från sidan? Liksom? Hade ni en bakgrund inom mathandeln innan? Nej, jag hade inte det, och jag tror att det absolut är en jätteviktig fråga, och det är väldigt svårt att komma på innovationer när man är i en bransch. Och sen tror jag att liksom affärsmodellen med den fysiska butiken är ju att man ska köpa så mycket som möjligt. Vad vi levererar är ju menyplanering och att man ska få precis det som man behöver för veckan, inte så mycket som möjligt. Så det är ju liksom en tjänst och en intelligens som vi säljer, kan man väl säga. Just det. E-handel, varför tror du, det är ju briljant förstås. Jag tror det är ingen som tycker det är jättekul att gå och handla. Sådär. Men varför startar inte... Nej, men om vi säger så här, Netextra fanns. Mm. Men de hade inte gått ut kanske med en riktig kundanpassad modell. Men jag tror lite när man kommer kanske utifrån, precis som Kiki, att man ser det med lite nya ögon och man ser det verkligen kundperspektiv. Hur vill jag ha det här? Det ska gå snabbt, och precis som Kiki säger så ska det vara så lite svinn som möjligt, precis som tjejerna pratade innan. För att vi ser att våra kunder, de handlar ju exakt det de behöver. De handlar ju inte det där som man gör 4:30 när man håller på och svimmar i affären. Mm. Så att... vi ser ju att matsvinn blir mycket mindre också när du handlar på nätet. Men det är väl att göra det som en attraktiv tjänst. Ja, förstås. Upplevelsen är viktig. Precis. Det tror jag också. Kiki, Middagsfrid var ju först. Sen exploderade ju den marknaden. Det kändes som alla hade matkassar. Hur kändes det? Var det roligt att känna att man hade tänkt rätt, eller var det jobbigt att andra kom och började konkurrera? Alltså det har varit otroligt spännande med konkurrens, och det är ju bra för kunden såklart. Och det var ju någonting, vi märkte ju ganska snabbt att det här ändå skulle flyga. Och jag trodde aldrig att det här var en fluga som skulle blåsa över. Så att det var inte någon överraskning, men det har stormat hårt. Ja. Och det är klart, det är jättetufft när man är liten. Ja. Var det som gjorde att du valde att sälja firman till Axfood? Det har du gjort nu. Eller vad var orsaken till det? Alltså, konkurrensen. Jag kände själv att jag inte hade kraften att själv bli konkurrenskraftig som vi var i början. Mm. Och sen har jag också familjeomständigheter också som påverkade. Yes. Så det blev Axfood i alla fall. Men ni valde en annan väg, kan man säga. För ni har tagit in ganska mycket kapital för att expandera. Hur tänkte ni på det? Nej, men vi tittar ju på kundfokus, och för att skaffa sig ett brett, ni såg lagret här, det är ganska stort. Det är ett brett sortiment. Vi äger våra bilar själva. Thomas och jag hade inte dessa pengar, så vi behövde ju ta in kapital. Och det roliga är att vi har väldigt bra investerare som är långsiktiga, och jag tycker alla har ett väldigt gott hjärta. Det finns ju några som sticker ut i er lista där. Carl-Johan Persson sticker ut förstås. Absolut. Hur gick det till att få han med på ägarlistan? Ringer man upp? Tjena, Carl-Johan. Ja, precis. Nej, nätverk är alltid bra. Ja. Så det är väl det många gör här. Ja. Nej, men vad heter det? Jag tror att han förstod när han träffade framförallt Thomas. Det var att matmarknaden är så gigantisk jämförelsevis med klädmarknaden. Och tar man andelar inom e-commerce på matmarknaden, så är det ju väldigt, väldigt... givande kanske, för man ska ju säga det att matmarknaden är på 300 miljarder och mat på nätet är pytte. Ja. Fortfarande. Carl-Johan Persson är kul, det är ett häftigt namn förstås. Men det som är kanske mer intressant om jag kollar lite på ägarlistan, så är det ju faktiskt Clas Ohlson. Clas Ohlson är jättekul, och där är det också kundfokus. Hur kan vi förenkla våra kunders liv? Jo, då kan de få in hem lite Clas Ohlson-prylar också. Absolut. Eller hur? Ja, men det är sant. Det är bra. Er konkurrent har ju varit mat.se, kan man väl säga. Nej. Det kan man inte säga. Nej, absolut inte. Så länge våra aktörer är bra på nätet, så ser vi det som våra kusiner. Okay. Vi hjälper varandra att bygga en ny marknad. Så våra konkurrenter, det är ju de som går till den vanliga butiken. Det är beteendeförändringen. Det är lite grann som Nordnet, Avanza, vi bråkar med storbankerna. Det är ja. Okej. Okay. Yes, jag vet exakt då hur det känns. Precis. Men de var ju på börsen en sväng. Är den dörren stängd för er? Skulle det vara intressant? Vi vet inte. Nej, den som lever får se. Ja, precis. Ja, vi får se vad det tar vägen. Spännande.
Apropå kusiner, ni är ju lite kusiner då med mat.se kan man säga. Nej, syskon. Ni är syskon. Ni är syskon, jajamän, för ni ingår båda i Axfood-koncernen. Mm. Och då någonstans som jag vill veta, hur var det att gå och vara entreprenör till att bli en del av en koncern? Sådär? Har det funkat bra? Det kändes väldigt tryggt. Ja. Det finns ju en stor fördel med att tillhöra Axfood. Lite lättare. Ja, och sen så har ju också konkurrensen gjort att vi tror att vi behöver kombinera erbjudande av både lösplock och matkassar i kombination på ett sömlöst sätt för konsumenten, och det jobbar vi på. Okay. Och sen också att kunna erbjuda en lite bredare sortiment av matkassar, inte bara under middagsfritt varumärke utan även andra varumärken inom Axfood. Ja. Spännande. Så vad är vägen framåt för Middagsfrid? Det är det här seamless shopping för konsumenten. Alltså det ska vara enkelt, det som kunden ser, och väldigt sofistikerat bakom. Vi har ganska stora IT- och logistikutmaningar för att få det här att flyta så smidigt som möjligt och få ekonomi i det. Och sen så hoppas vi förstås också på att konkurrensen, alltså att de som handlar i fysiska butik ska komma till oss. Igår så var jag på Hennes & Mauritz faktiskt, kapitalmarknadsdag, och de jobbar mycket med handel nu förstås, och de hade enormt mycket tankar och idéer som de ville visa upp, och det var jättespännande. Och hur är det lite likadant hos er? Digitaliseringen, har den bara börjat? Kommer det hända mer när det kommer även till handel med mat? Det är ju så spännande. Vi har ju bara jobbat med e-handel. Men det är ju så spännande. Man ser ju allt vad kunden gör. Vi har ju såna analysmöjligheter. Vi kan se vad kunden önskar för sortiment. Så att på något sätt så det är ju bara en karta att utforska. Och så kan vi ju vägleda konsumenterna också bättre genom butiken genom att märka varor på olika sätt, och man kan filtrera och få det liksom, vill du ekofiera din kasse, och då kan man få liksom allting som man har lagt i kassen fast ekologiskt i så stor utsträckning. Ekofiera, det var ett nytt till exempel. Eller klimat, att göra sin kasse klimatsmart. Det finns ju massor med såna här mervärden som vi kan lägga på. Just det. Det är ganska spännande. Bra. Jag tyckte så här, om vi tar de här stora bjässarna då. Du ingår ju en av dem, Axfood. Och så har vi Coop och Ica och så här. Har de växlat upp? Det kanske blir mer en fråga till dig. Känner du att de är i matchen? Eller? Ja, men jag känner ju precis som Kiki som du gjorde efter 3 år sedan att det börjar hända mycket. Men jag tror att vi kommer hjälpas åt att bygga en marknad tillsammans. Ja, jag kan ju säga så här, jag tror att de stora bjässarna har ju inte varit jätteduktiga på att göra matkassar. Det är lite skillnad med... Ja. Det är ju ingen slump att de har köpt oss då för att lyckas med det. För att jag tror att deras huvudaffär är ju den fysiska butiken. Handla så mycket som möjligt. Kom in i butiken och det här med multirabatter och köp 3, betala för 2 och sådär. Och köpa godis på ägen. Ja, men alltså det här blir ju ett helt annat sätt att tänka. Ja. Inom e-handel, precis som Caroline sa, så handlar ju folk mindre onyttiga saker till exempel. Mm. Så att det här är ju ett sätt också att kanske hjälpa till med samhällsfrågor som att få folk att äta bättre. Absolut, vi ser ju det. Vi säljer 25% av vår omsättning i eko. Okay. Så det är ganska mycket. Och vi ser att frukt och grönt är en jättekategori. Man handlar nog dubbelt så mycket frukt och grönt på nätet än vad man gör i en fysisk butik. Och ändå är det bara 2 av 10 svenskar som äter tillräckligt av det. Så att där finns det ju en lucka. Ska vi köra vi har en app, men vi kan köra en handuppräckning. Ska vi fråga många som har handlat mat på nätet? Mm. Via kasse eller handplock? Hand upp på de som har handlat. Du ser, det finns möjligheter. Det är spännande. Ja. Väldigt många som har provat. Det är väldigt intressant. Men det finns många som inte har provat. Ja, det finns en stor potential, helt klart. Vi har en fråga också från publiken, tror jag. Vi ska slänga in den. Vad gör Middagsfrid och Mathem med matsvinnet? Det som inte blir sålt då, antar jag. Mm. Vi har nästan inget matsvinn. Det är så här, ska vi skicka ut en kyckling så måste den ju vara 4 dagar. Men om den råkar vara 3 eller 2, så säljer vi den till vår personal. Vi ger den till Stadsmissionen. Vi ger den till Playground. Så att vi har nästan ingen matsvinn överhuvudtaget. Nej, det har faktiskt inte vi heller. Det låter bra. På matkassan är det ju nästan obefintligt. Och med lösplocket så är det alltså vi handlar ju på natten till den dagen vi ska leverera det. Så att det är väldigt, väldigt lite.
Det är väl en del liksom defekta varor som kan vara att en mango som har åkt i golvet eller sådär, men det är inte mycket. Nej. Snyggt. Men hur ser det ut framåt då? Hur kommer vi handla mat om 5 år eller 10 år? Vad tror ni blir utvecklingen? Kommer vi alla handla på nätet eller kommer det komma automatiskt hem bara? Hur funkar det? Vad tror ni? Jag tror inte det. Inte bara nätet. Butikerna kommer vara kvar. Men jag tror att det kommer vara mycket mer, finnas mycket mer sofistikerade sätt att välja när man vill ha maten. Man vill ha den inburet i kylskåpet, ställt i garage. Alltså att man kan styra mycket mer. Mm. Det kommer bli enklare med logistiken. Ja. Alltså så som logistik funkar idag tror jag inte kommer... det kommer inte hålla om 5 år. Man vill inte vara hemma en hel arbetsdag för att ta emot ett pingisbord som jag var tvungen att vara en gång. Nej, precis. Och med mat så är det väl ännu mindre fönster. Mm. Vad tror du, Kalle? Nej, men vad jag tror att mat kommer man vilja köpa som en upplevelse. Alltså, men jag kanske inte tror att man kommer storhandla på samma, hur roligt det är att åka ut till de här stormarknaderna. Jag vet inte. En del tycker det är jättekul, men jag tycker det är trist. Men jag tror att vi ser ju att det kommer vara personifierade sajter. Så att varje sajt ser ju olika ut beroende på vem det är som är kund. Till exempel, är jag vegetarian så kommer jag aldrig se kött. Nej. Om det skulle vara så. Just det. Ja, det är spännande i alla fall. Tiden är lite på väg att gå in ifrån oss. Jag skulle vilja ställa en fråga som inte är matrelaterad. Utan har ni något råd till den som har en skön affärsidé där hemma och känner att jag ska hoppa på tåget och starta ett bolag? Vad ska man tänka på? Har ni något sådär... Ska man bara köra eller? Nej, man ska inte bara köra. Ska man säga upp sig? Vill du svara först? Nej, men jag tror så här att... När Thomas berättar om sin idé, då kände jag ett sånt otroligt behov av den här tjänsten. Så jag tror verkligen att man ska känna kundnyttan. Och när man gör det, då tycker jag man ska köra. För det finns inget roligare än att vara entreprenör. Mm. För att man lär sig så otroligt mycket under resan. Och det är ju fantastiskt. Ja, alltså sen kan jag väl säga att råd som jag skulle skicka med, det är väl att inte liksom investera ihjäl sig i början. Vi köpte ju inga bilar, vi anställde inga chaufförer, vi köpte ju tjänster på marknaden. Så att vi hade liksom, och sen tog vi förskottsbetalt av kunderna månadsvis. Det var inte så fördelaktigt för kunden, men det var ett sätt att komma igång utan pengar. Spännande. Det har varit jättetrevligt att ha här. Fantastiskt kul. En stor applåd till Caroline och Kiki. Tack så mycket. Tack. Vi skickar ut det där. Tack. Vi tar den. Tack så mycket.